Det var mycket mer än en miss. Nio. Dermot Clemenger. Nio. Ann Wilson. Det handlar inte om misstagen man gör, men hur man hanterar dem. Nio. Och Tony Irving. Jag är eniga, nio. Superhöga poäng idag, vad säger ni? Ja, vad säger vi? Jag är så glad att det gick så bra ändå. Ja, jag är jätteglad. Absolut. Jättenöjd. Ja, och trots fallet där, vad hände egentligen? Alltså det började med att jag fastnade på den här kjolen och så, sen så bara fortsätter fel. Ja. Det bara fortsätter hela vägen ut där, men vi kom in i det. Ja. Tack vare Malin. Ja, det var ju tack vare mig det blev fel också, så det var ju tur att jo, men du hade en sån fantastisk sinnesnärvaro att du styrde in mig på att göra slutet och på rätt takt så vi kunde sluta precis bam där vi skulle sluta. Och det är du och Elvis Presley som har gjort det. När han kom av så när han sjöng Are you lonesome tonight? Ja, och du har varit sjuk också. Hur har veckan varit? Ja, en riktig hals, alltså fluss tror jag det är. Vi hann inte hålla på att ta massa bakterieodlingar utan vi sköt in ett bredspektra penicillin i den tyngre skolan. Så att jag sov från klockan 3 igår till klockan 9 i morse och med det penicillinet i kroppen. Så det har faktiskt sprattlat igång systemet lite grann. Jag känner av en fortfarande, men igår var det för jävligt. Det känns som att jag hade en högaffel på tvären i halsen. Ja, den såg ful ut också, men en sån här flugsvamp, du vet, röd med vita prickar. Usch! Usch, just det, usch! Usch! Hur har det här yttrat sig på träningarna, Malin? Nej, jag kände bara att du hade lite sämre tålamod i onsdags. Ja, men annars har jag inte märkt någonting. Alltså, du har ju dansat lika bra, tycker jag. Han dansar absolut minst lika bra idag. Vad händer nästa vecka? Då ska vi träna. Vi har två danser. Quickstep och en annan som vi inte vet vilken det blir. Men, ja. Så blir det ännu hårdare nu. Med penicillin. Det är 6 dagars. Jag lovar, jag ska inte ramla nästa vecka. Då är det min tur. Nej. Då ska jag ligga och köra torsyn på golvet. Göra änglar. Du vill gärna göra det. Ja, jag vill jättegärna göra änglar på golvet. Juryn skulle ta det. Varför vill du göra det? Nej, men det vore så kul att göra så här, man gör en helt annan grej. Nej, varför vill jag göra det? Vill jag göra det? Vem har sagt det? Vill jag det? Ja, du säger det. Så är det? Märkligt. Mm. Vad sa munnen nu? Konstigt. Så säger Stefan hela tiden, om vi blir lite irriterade på varandra, så säger han så här, ska vi änglar? Nu gör vi änglar.